Merry Christmas allihopa, välkomna tillbaka till 24 Days of Christmas. Denna gång sitter jag på Lidl, det var sista av de här. Vi ska testa julkakor i en video, vad tror ni om det? Testa den och ska vi se testa den, för den här har inget juligt direkt tycker inte jag. Det var någon så här Christmas biscuit. Nu kör vi. Och det var de sista, sen hittade jag något socker eller någonting, ja. Som man kan göra till juldrycker sen. Jag har öppnat den. Jag ska testa två olika stycken. Ja, nu kör vi. Vi börjar först med den här då. Lite julig. Det är vitt, rött. Vitt, rött och grönt. Nu kör vi. Mm. Julig. Mm. Mm. Och julgrön till. Ja. Mm. Jo, den här är god. Mm. I betyget så får den här en 4 av 5. Sen testar vi den här granen. Nu kör vi. Mm. Exakt lika goda. Ja. Jag skulle nog säga att den första var goda. Men det här får betyget 3,5 av 5. Och då rekommenderar jag ni testa den som ni ser. Ja. För de här var jättegoda. Christmas biscuit. Ja. Så här. Christmas biscuits. Eller någonting. Ja. Jag kommenterar om ni gillar julkakor det. Så säger jag julgilla. Julkommenterar. Julprenumerera, se på julklockan och juliga. Så missar ni aldrig fortsätta min 24 Days of Christmas. Vi hörs imorgon. God jul!